Läget Örebro. Örebro är en av Sveriges snabbast växande kommuner. Vi är en attraktiv kommun där många vill bo, jobba och studera. Här är det nära till grönområden, mötesplatser och service. Och det finns möjlighet till ett gott vardagsliv. På 100 år har antalet örebroare ökat med över 500%. Och 2030 beräknas vi vara nästan 180 000 personer. Fler personer föds än dör och fler flyttar till än från Örebro. När Örebro växer får vi ett bredare utbud av kultur, idrott och upplevelser. Mötesplatserna blir fler, servicen bättre och möjligheterna större. Vi får ett starkare näringsliv och en bredare arbetsmarknad med möjlighet till spännande jobb. När vi blir fler behöver vi bygga ut och utveckla kommunens service och mötesplatser. 2040 behövs ungefär 50 nya förskolor och skolor, 25 000 nya bostäder och lika många arbetsplatser. Vi ska växa ansvarsfullt och hållbart så att Örebro fortsätter vara en bra plats för både människor, djur och natur. För att lyckas med det krävs en långsiktig plan. Översiktsplanen presenterar visionen för Örebro de närmaste 25 åren och beskriver hur vi ska få en mer sammanhängande kommun. Med möjlighet till möten mellan människor med olika bakgrund och förutsättningar. Hur vi ska göra om gamla industriområden till stadsdelar fyllda med liv. Och hur vi ska utveckla våra naturområden, mötesplatser och service. Stadsutveckling är komplext och tar tid. Ibland blir det stökigt när vi förbereder för framtiden. Men det finns alltid en plan. När vi till exempel stänger av en gata öppnar vi upp för en ny möjlighet. En snabbare resa till jobbet, en säkrare väg till skolan eller en ny mötesplats. Vi utvecklar kommunen för att skapa ett ännu bättre och mer hållbart Örebro. För att alla ska kunna bo, resa och leva i vårt Örebro. Idag, imorgon och i många generationer framåt.